Jag åker imorgon dit på turné. Ja. Och 10 dagar. Ja, det är imorgon redan. I England har vi nu varit ganska många gånger, även under min tid. Just i London är jag lite nervös för London-publiken. Eftersom vi är så bra som vi är så är det kul att visa vad man kan även för andra än de som alltid kommer på konserten i Stockholm. Vi har smittarna övertur till brudköpet och Prokofjev första fjolkonsert. Och sen har vi övertur till Don Juan och Strauss och Sibelius fjolkonsert. Och så har vi Brahms 4:e symfoni. Det är ju en framförhållning på 3 år kan man säga när man måste börja sälja in tiden och när man vet att det finns en mottagare, en marknad, ett utrymme helt enkelt för att göra turnén. Nu började jag jobba i början av augusti med ett provår. Men faktiskt det blev klart före julen att jag fick jobbet. Hur känns det? Kan du beskriva det? Det känns härligt. När jag var 20 år så började jag på Musikhögskolan i Stockholm. Och där gick jag i 5 år. Musikerlinjen och diplomlinjen. Och sen efter det så åkte jag till London 1 år och studerade på Royal Academy of Music. Jag kom tillbaka för 1,5 år sedan till Stockholm. Och då började jag och frilansade i en termin. Och sen för 1 år sedan fick jag vikariatet. Så jag har spelat i orkestern i 1 år nu. The Swedish Radio Orchestra is one of the best orchestras I've played in for allowing that to happen for a harp, because usually it's the harp is very much, you know, stupid instrument in the background, and you know, well, if they're playing it's nice anyway, so let's not say anything to the harpist. That's usually my experience until the radio orchestra, when the orchestra plays to such a refined level that the conductors can actually have some time to say, well, can you do this, can you do that, and bring a little bit more out. Ni hade Mahler på er repertoar i England. Och vad jag har förstått så är det en utmaning för en orkester. Kan du berätta varför? Ja, det är en utmaning så tillvida att den innehåller så mycket den musiken. Som, det är ett sånt vitt spektra musikaliskt andligt så att säga. Och att kunna skildra det tar tid att komma in i det. Thank you.
Den är ju oerhört betydelsefull, för man måste ju komma ut och träffa en annan publik. Inte att den är dålig i Bävalhallen naturligtvis, men man måste prova vingarna på något sätt, och är det internationellt desto bättre. Vad betyder det att få möta en helt ny publik? Det är också en ny utmaning. Och jag tycker att publiken i England är väldigt kunniga. Och vi har sett ju också koncerten igår. Vi har fått enorm respons. Det var en fantastisk koncert. Det var en mycket bra stämning. Det passade faktiskt allting. Allt passade ihop. Det var en bra timing. I think intimate relationship between every player in the orchestra, individually as a group, to the conductor, and his or her intention is always very, very important in how the music comes across. So if we can feel that the intention is, oh well, you know, it's just we're just playing here, and I don't really care. I just want to do it and get the money and go home. We're not going to play our best. He's not going to bring out the best in us, which is what his or her job is really to do. But when we've played in major concert halls, I can feel that more strongly, that they're very, very keen for us to play with more precision and more life and more, you know, more fun, really, so that the people are a little more turned on than they otherwise would be. It's like really jumpy and fun. It was really good. Very good. Very, very good. Oh, very good. Brilliant. Thoroughly enjoying it. Absolutely lovely. It's very, very good indeed. Yeah, I love the Sibelius. I know many people who speak very, very kindly about the orchestra. We all know it's one of the most friendly and one of the best orchestras. I know Esa-Pekka Salonen very well as a personal friend from my time with other orchestras, and of course Maestro Svetlanov and Mark Wigglesworth as well. So they all say the nicest things.